Ja, fru Björkman, jag har fått resultatet av era prover här och från och med nu så vill jag att ni tar det väldigt lugnt och försöker vila så mycket som möjligt och tänk på att nu måste ni äta för två. Va? Menar ni att jag är gravid? Gravid? Nej, ni har fått binnikemask.